Efter fyra timmars sömn vaknade man emellertid som en ny människa. Man tvättade sig i stålhjälmen, borstade tänderna och tände den första cigaretten. Man läste posten som mathämtarna hade haft med sig och såg till att få kokkärlet fyllt ur den höfyllda värmekistan. Sen stoppade man på sig pistolen och lämnade bunkern för att vandra igenom skyttegraven.